Ja, då får jag väl säga välkomna till dagens föreläsning som faktiskt är en fortsättning från en annan föreläsning som kallades för kärnkraft. Vi kallar den här kärnkraft del 2. Så välkomna till den. Vi ska ta oss tillbaks till den PowerPoint vi hade och försöka dra oss till minnes vad vi sa. Vi har pratat igenom en hel del om vad en kärna är för någonting, en atomkärna. Vad den består av. Vi kallar alltså en atom för en nukleid. En nukleid innehåller elektroner, protoner och neutroner. Neutronerna och protonerna finns i kärnan. Och de kallar vi för nukleoner. Så det är ungefär dit vi har kommit. Och vi betecknar då en atom med en bokstav eller två. Och sedan två tal, nämligen atomtalet som står nere till vänster. Och nukleontalet som står uppe till vänster. Och vi sa också i förra föreläsningen att ett grundämne av en sort har ju alltid lika många protoner. Det är det som karaktäriserar grundämnet. Så kol har alltid 6 protoner, exempelvis. Men antalet neutroner kan variera. Och atomen försöker alltid hitta en stabil balans mellan antalet neutroner och protoner. Och det finns alltså mer eller mindre stabila typer av samma grundämne. Och de kallar vi för isotoper. Så det är ungefär dit vi har kommit. Och nu har vi tagit oss ner i kärnan och atomernas värld. Och vi har behov av en ny massenhet. För det är nämligen så att ett kilogram som ungefär en liter mjölk väger är en på tok för stor enhet, så vi behöver helt enkelt hitta en enhet som passar i atomernas värld. Och då har man definierat den som U. Ni kanske har hört talas om det från kemin, brukar man använda U. Och man definierar det som en tolftedel av massan hos en kol-12-atom. Som alltså består av 6 protoner, 6 neutroner och 6 elektroner. Så man delar det här i 12 så får man en U. Man har valt kol på grund av att allt levande material är uppbyggt av kol. Så det finns liksom en logik där. Man har valt att dela med 12. Därför att det finns 12 nukleoner i kol 12. Man kan inte definiera en U som hur mycket en proton väger exempelvis. Därför att det visar sig att den väger 1,0073 U. Man kan inte ta vad en neutron väger. En neutron väger faktiskt mer än vad en proton väger. Man kan heller naturligtvis inte ta en elektron. En elektron väger jätte mycket mindre. Det är alltså en 10 000 delar av en U som den väger. Så man brukar nästan kunna försumma elektronmassorna i de här sambanden. Så dels har vi en ny då enhet för massa. Och dels kan man också konstatera att protoner och neutroner inte väger lika mycket. Och det som är kanske ännu mer märkligt att när man slår ihop protoner så väger sammanslagningen inte lika mycket som om man hade haft som var för sig. Det finns någonting annat och det återkommer vi till alldeles strax på nästa bild här. Ja, vi kan väl först konstatera också att en U då är ungefär lika med 1,66 gånger 10 uppe till minus 27 kilo. En väldigt, väldigt liten enhet alltså. Jo,
Vi ska prata om den mest berömda formeln av alla. De som har läst relativitetsteori vet att Einstein kom på den här formeln lite av en slump när de gjorde relativistiska energiberäkningar. Så även när man liksom hade tagit bort rörelseenergin från en partikel så verkade det finnas en potentiell energi kvar. Och man hade det här uttrycket för det. Det man kan konstatera här är att C uppe till 2 är en konstant. C är ju ljushastigheten i vakuum och den är konstant. Så då är också C uppe till 2 en konstant. Det betyder att energi är lika med massa. Eller massa har energi. Eller energi har massa. Eller hur man vill. Som ett mynt. Krona eller klave, det är på samma mynt. Det är bara ett olika sätt att se på det. Så det är perspektiven som man kan säga avgör om man ser som energi eller massa. Men när man påstår det här, då händer det en massa saker i fysiken. Och då måste man liksom ta hänsyn till massa saker. Det som man behövde göra när man pratade om kärnklyvningar och energi som man utvinner och får. Man hade liksom inget sätt att mäta den där. Och då kom Einsteins formel som på beställning kan man säga. Så om vi konstaterar först att relativitetsteorin säger att massa och energi är samma sak. Då kan vi utgå från det. Då kan man bara ganska enkelt också räkna ut hur mycket energi en U är. Genom att sätta in det i Einsteins formeln. Man byter helt enkelt ut massan med massan på en U. Och då måste man naturligtvis använda kilogram som mässenhet här. Så det gör vi här. Och så tar vi den här gången ljusets hastighet i vakuum uppe till 2. Och då får vi det här i joule. Men det vill vi inte ha, för vi har ju förut sagt att vi har en ny energienhet också som är elektronvolt. Och om man räknar ut det så blir det 931,49 megaelektronvolt. Så då har man också fått ett mått på hur mycket energi som en U väger eller innehåller. Och som jag sa nyss så kan vi också konstatera, eller det är på det viset, att atomkärnor inte väger lika mycket som de adderade nukleonerna. Det är inte så alltså. Det är ungefär som du tänker lösgodis. Om man väger varje godis för sig så får man en siffra och sen så tänker man så att man lägger ihop alla de siffrorna och då får man en slutsumma. Om man istället stoppar de här i en påse eller egentligen låter dem ta del av varandra som om de skulle bli liksom en jättestor godisklump. Om vi skulle ta och smälta ihop alla geléråttorna som varit en geléråtta. Då skulle inte de väga lika mycket som den sammanlagda massan av de enskilda. Det är jättekonstigt kan man tycka. Och det innebär att man måste liksom fundera på vad det här är för någonting. Och det gjorde Einstein då i sin relativitetsteori. Vi måste nämligen ta hänsyn till de här olika massorna. Hur de är när de är för sig själva eller när de sitter ihop i grupp. Vi har ett uttryck som vi kallar för massa per nukleon. Och nukleon det var ju kärnpartikel, en proton eller en neutron. Vi tar ett exempel. Vi har väte och väte som blir helium. Det visar sig nämligen att väte vill gärna slå ihop sig med väte. Det vi kallar för fusionsreaktor bland annat som sker i våran sol. Och då har vi beteckningen för väte här. Och då ser ni att det är en tvåa här uppe. Och det betyder att det är två nukleoner. Och det betyder att det inte är vanligt väte. Utan det är väte med en neutron också. Och det brukar man kalla för deuterium. Så då har vi en sån tvåvärt väte. Och en till tvåvärt väte. Och så slår de ihop så kommer vi få
en helium som har 3 stycken nukleoner, alltså en proton som är den blå här borta, eller en neutron. Och så blir det en neutron över. Det här är alltså en reaktion som sker exempelvis i solen. Om vi då tittar på massorna på det här. Om vi tittar på vad väte har för massa, så är det den här siffran. 2,01410 2U. Och det betyder att vi kan slå ihop 2 sådana. Den och den. Och då får vi den här massan. 4,02820 36 U. Om vi då tittar på högersidan, som ska innehålla den här heliumisotopen plus en neutron, är massan för heliumen är här. Det kan man alltså hitta i en tabell i våra formelsamlingar. Och så har vi massan för neutronen som är den där. Och slår vi ihop dem så får vi den här siffran, som inte är detsamma som den här siffran. Vi får en differens. Och det betecknar vi med den här kombinationen, delta m. Och det är då lika med massan vi hade före minus massan vi hade efter. Och då får vi den massskillnaden i U. Men vi kan också välja att ta den i energienheten elektronvolt, och då får vi 3,26 megaelektronvolt. Och det betyder egentligen då att om vi låter väte med en neutron slå ihop sig med en annan väte med neutron, så kommer vi att få en heliumatom fast med bara en neutron plus en neutron. Det här kan vara en sån reaktion som sker i solen. Det finns andra också, men det här är en. Då kommer vi att få 3,26 megaelektronvolt över. Och den energin kan vi använda till någonting annat. Exempelvis att sätta fart på de här. Och då får vi värme, och så kan vi använda den värmen. Så då har vi liksom vunnit energi, eller egentligen tagit hand om massdifferensen här i energi. Exempel 2. Vi har radium. Det är en radioaktiv kärna som vill trilla sönder därför att den är så stor. Och det gör den genom att den blir en radon och en helium. Och så här ser den balanserade formen ut för det sönderfallet. Vill ha grundämnet radium med 88 protoner och 226 nukleoner. Av det så blir det en radonkärna, en radonatom, som har grundämnesnummer 86. Vi har alltså tappat 2 stycken protoner och vi har tappat 4 stycken nukleoner. 2 hittar vi där, 4 hittar vi där, och det är naturligtvis helium. Det står fel här, ser jag nu. Det ska stå ett E där på, bakom H. Så det är helium som vi får där. Och om vi räknar på det här nu, så tar vi massan för radium. Väger så där mycket. Blir alltså massan för radon som är så där mycket, plus massan för helium som är så där mycket. Och när vi tar differensen då med vänsterledet minus högerledet, så får vi en differens på 0,05229U, som man alltså kan skriva om också till megaelektronvolt om man vill. Nu är inte det gjort här, utan det är bara enheten utskriven, så är till fel i själva presentationen. Och då har vi fått vunnit energi. Så det verkar som att lätta kärnor vill slå ihop sig och vi vinner energi. Och tunga kärnor vill trilla sönder i mindre delar och vi får energi. Så att det finns, det verkar som att det finns någonting
som borde vara rätt så stabilt där i mitten då kanske. Vi återkommer till det. Vi tittar på det här begreppet bindningsenergi, vad det kan vara för någonting. Och det är egentligen två stycken olika fakta som har att göra med att vi har testat saker. Empiriska fakta brukar betyda att man har gjort tester och fått resultat. Och även om de inte är logiska eller inte är speciellt förnuftiga, så är dock det sanningen som vi får när vi, i våra resultat. Och det första är att om man vill få bort en kärnpartikel från en atomkärna, så måste man tillföra energi. Vi har ju en stark kärnkraft som håller samman kärnpartiklarna. Och den här måste övervinnas för att vi ska liksom bli, för att den ska kunna dela sig eller knocka bort någon del. Och vi vet också av empiriska resultat att om man tar en given atomkärna, så kommer alltid att summan av de individuella kärnpartiklarnas massor vara större än kärnans massa. Ungefär det vi sa om godisarna nu. Så alltså själva kärnan, om vi lägger ihop, om vi väger kärnan, så kommer den inte att väga lika mycket som de alla kärnpartiklar om vi adderar summan på alla de här. Utan det kommer fattas någonting. Och vi brukar kalla det för bindningsenergi. Att det liksom finns en energi bunden i kärnan. Så när vi knockar bort den, när vi fördelar sönder kärnan, så frigörs energi. Så en kärna väger mindre än dess partiklar gör tillsammans. Och den skillnaden är bindningsenergi och stämmer överens med Einsteins formel E lika med mc i kvadrat. Och deltat där betyder alltså skillnaden på mc kvadrat före och efter. Och det för oss till följande diagram som är väldigt viktigt i fysiken och för kärnforskare. Det här är ett så kallat bindningsenergidiagram. Och vi har bindningsenergi per nukleon på y-axeln. Så bindningsenergi per nukleon. Nu pratar vi alltså om kärnor. Om vi tänker oss att vi har exempelvis heliumkärna, så har den en bindningsenergi, och delar man den på 4 som antalet nukleoner, så får man bindningsenergi per nukleon. På x-axeln så har vi helt enkelt grundämnena, alltså deras atomnummer. 1/10,000, det vill säga att det är en logaritmisk skala för att vi ska kunna få plats med den i vårat papper. Och den här är väldigt intressant då att titta på. Vi ser att det blir som en kulle som liksom går ner här borta, och här borta har vi uran som är bland de tyngsta ämnena som vi har. Och det lättaste här är naturligtvis väte. Den har vi satt i origo här. Eller nästan i origo, den ska vi sitta på. Jo, det är ett som är origo. Så vi kan alltså se att bindningsenergin per nukleon ökar upp till järn, för att sedan minska på andra sidan. Och det betyder att egentligen så strävar allting efter att bli järn. För naturen strävar alltid efter den lägsta energinivån.
Och den lägsta energinivån är när bindningsenergin per nukleon är som störst. Då har vi minst energi i själva massan i atomen eller i kärnan. Så det betyder att om vi har tunga kärnor så vill de dela sig tills de blir järn. Då vinner de energi. Om vi har lätta kärnor så vill de slå ihop sig tills de blir järn. Och det betyder att vi får fission, alltså kärnklyvning på tyngre kärnor än järn. Och vi får fusion, alltså kärnsammanslagning av lättare kärnor än järn. Och det här följer i stort sett en fin andra grads funktion. Förutom att vi har lite hopp och hack här. Ni ser att det är lite nästan som en zigzag-söm här. Det finns några hopp här uppe också, fast vi ser dem inte lika väl. Det som är mest remarkabelt och som är viktigt att notera, det är helium. Återigen denna helium. Och helium, om ni kommer ihåg Rutherfords guldexperiment, så sköt han ju alfapartiklar. Och man kallar det här för alfastrålning. Och vi säger ju att det finns en kärnstrålning som heter alfastrålning. Och det är ju ingenting annat än heliumkärnor som kommer farande. Det är alltså en klump med fyra nukleoner som kommer farande. Det är vad som är alfastrålning. Och det är heller ingen slump då att det är just helium. Det är för att den är så stabil. Helium är så otroligt stabil. Så en stor kärna, typ uran eller någon annan här, när den vill dela sig så knäpper den gärna av en heliumklump. Den kan liksom inte, den släpper inte gärna en eller två protoner eller en neutron eller tio neutroner, utan när den släpper någonting så släpper den ofta en fyra, alltså en heliumkärna, helt enkelt därför att de är så stabila i sig. Så där har ni anledningen till alfastrålning, varför det är så. Det finns några till som är stabila. Vi har bland annat kol 12 och syre 16. Och det är alltså multiplar av helium. Så att där har vi fyra nukleoner. Tar vi tre sådana, då får vi kol. Tar vi fyra sådana, så får vi syre. Så här har vi lite förklaringen till varför vissa ämnen är stabila och inte. Kanske inte förklaringen, men det är i alla fall har att göra med heliumets stabilitet. Det här betyder också att på väldigt, väldigt lång sikt så vill allting bli järn. Och det är väl också det som kommer hända förmodligen. Och det är ingen slump att vi har järnkärna på jorden eller mycket järn i liksom på våran planet. Det har ju helt enkelt att göra med att det är så stabilt. Så det är en riktning som materian vill ta mot järn. Vi kan väl också passa på att titta lite på solen och stjärnornas produktion av energi. Eller egentligen så är det väl omvandlingar. Men deras fusionsprocesser. Det är nämligen så här att för att få till fusion då, exempelvis på deuterium som vi pratar om, så måste man ju övervinna den elektriska kraften som vill hålla isär de här deuteriumatomerna. Och det gör man ju genom att skapa värme och tryck. Man liksom trycker ihop dem med varandra. Man trycker ihop dem så långt så att den starka kärnkraften får grepp. Och den starka kärnkraften har greppet, ja, då släpper den inte taget. Så det gäller liksom att komma så nära så att den får grepp. Och det kan man göra det genom värme och genom tryck. Och det där är ju solen bra på. Så den håller just nu på att försöka skapa då helium av olika typer av väteisotoper. Väte 1, väte 2, deuterium, och väte 3, tritium. Det är liksom de tre väteisotoperna som
ingår i den produktionskedjan. Men det kostar alltså energi att producera energi. Och när solen sedan har tömt sitt väte och består av en kärna av helium, så måste processen börja om. Och då får vi börja fusionera helium istället. Och så kommer man att hålla på så här. När heliumet tar slut så får vi liksom börja fusionera något nytt. Och förmodligen kommer det bli så att solen orkar upp till kol någonstans. Solen är en medelstor stjärna med medelhyfsad kvalitet i sin produktion av tyngre kärnor. Så att då har man liksom inte mer energi som räcker än till ett visst grundämne. Sen blir liksom trycket blir för litet för att skapa tyngre grundämnen. Så att förmodligen blir kol den sista beståndsdelen i solen innan den liksom slutar och dör. Okej, om solen kunde producera kol, då kan man fråga sig, vad kan andra stjärnor producera? Och då visar det sig att de klarar av att producera upp till järn. Om det är riktigt heta stjärnor, stora stjärnor, så kan de klara av att producera järn. Men mer går inte. Det är alltså stopp vid järn. Stjärnor kan inte producera något tyngre grundämnen än järn. Jaha, säger ni. Det var ju märkligt, för jag har i alla fall sett att det finns exempelvis uran här på jorden. Kanske inte sett, men ni har märkt i alla fall. Så hur kan vi då producera atomer som är tyngre än järn? Jo, det måste till någon process som är ännu tuffare än fusionen i stjärnor. Och då hamnar vi på supernovor. Så alla grundämnen som är skapade över järn här är alltså skapade i supernovor. Så om du håller ett ämne i din hand som är något grundämne här uppe, så då är det faktiskt tillverkat i en supernova någonstans i universum. Kan vara lite kul att veta. Ja, den där rutan har vi pratat en hel del om. Vi går vidare. Vi tittar lite på hur det här med sönderfall ser ut. Här har vi ett sönderfall med uran 238. Det är den mest stabila isotopen av uran. Alla urankärnor har 92 protoner, men de har naturligtvis olika många neutroner. Olika isotoper. Så vad blir det när uran faller sönder? Jo, det blir en toriumkärna som heter 90-234. Och då ser vi att då har vi ju faktiskt släppt av en sån här alfapartikel, en helium. Så då har vi ett balanserat sönderfall. För att det ska vara balanserat så måste ett antal saker vägas upp. Det ena är att vi måste ha konservation, alltså bevarande av antalet nukleoner. 238 före, 234 plus 4 är 238 efter. Det stämmer. Sen behöver vi också någonstans ha antalet protoner. Behöver inte vara stabilt, men laddningen måste vara bevarad. Och här har vi 92 plus laddningar. Och här har vi 90 plus 2 plus laddningar. Det blir 92 plus laddningar. Så då är laddningen bevarad. Och sen måste energin vara bevarad. Och energi var ju lika som massa. Och uran 238 väger en viss sak. Och den här väger en viss sak. Plus den här kommer inte väga lika mycket som vänstersidan. Så alltså vinner vi också lite energi här. Det som vi kallar det för bindningsenergi. Och det är den energin som vi använder exempelvis i kärnkraftverk. Vi kallar det här för moderkärna, uranet. Och vi kallar det här för dotterkärna, och det är därför en alfapartikel. Och den frigjorda energin är alltså energin som vi får till den och den. Och vi har en sak till som ska bevaras, och det är rörelsemängden. Och det betyder att om vi har den här
rörelsemängden att vi har en uranatom som står still för det, så måste rörelsemängdsresultanten vara noll efter, om den var noll före. Och det betyder egentligen att om heliumkärnan här då, alfapartikeln, får en himla massa energi och sticker iväg åt ett håll, så måste den här få lika mycket rörelsemängd åt andra hållet. Då är rörelsemängden också bevarad. Så det är så man ser på det. En alfapartikel stoppas av cirka 0,01 mm bly. Det är alltså väldigt enkelt att stoppa en alfapartikel. Men som ni kom ihåg från förra föreläsningen så är den farlig därför att den är stor. Så den är kraftfull. Så om vi säger att vi stoppar den med huden, så betyder det också att vi bränner av all energin i huden. Så den är farlig, men den är lätt att stoppa. Beta-sönderfall finns på lite olika vis då. Vi har det här exemplet att vi får en elektron som vår betapartikel. Men det kan också vara att det blir en positron, elektronens antipartikel. Men i det här fallet så tittar vi på betasönderfall som blir en elektron. Det är väl det allra vanligaste. Vi tar den här toriumkärnan som vi hade nyss. Vi kallar den för moderkärna. Den kommer också att vara instabil. Och den kommer falla sönder till en palladiumkärna och en betapartikel. Hoppsan, vad händer här nu då? Nu måste vi titta här. Vi hade 234 nukleoner före. Vi har 234 nukleoner plus 0. En betapartikel är ju faktiskt ingen kärnpartikel. Det är ju en elektron. Så att det stämmer ju. Så antalet kärnpartiklar bevaras. Nu ska vi se hur det är med laddningen. Hur den bevaras. Vi har 90 plus laddningar. Alltså 90 protoner i en toriumkärna. Vi har 91 protoner i en palladiumkärna. Vi har alltså hittat en extra proton, eller? Konstigt. Vi har 91 plus laddningar i alla fall. Men så har vi också en elektron som har minusladdning. Så 91 minus 1 blir ju faktiskt 90. Så laddningen har bevarats. Men vad var det som hände? Jo, det som hände var faktiskt att en neutron i toriumkärnan inte längre ville vara neutron, utan den omvandlade sig själv till en proton. Därav ökade det här en. Och det betyder att av de här 234 så är en neutron borta. Den har blivit en proton. Och då spottar den ut sig också en elektron. Helt enkelt för att bevara laddningen. Och den här kärnkraften är inte längre den starka kärnkraften som gör det här. Utan det här är faktiskt den svaga kärnkraften som alltså är inne i kärnpartiklarna. Inne i protonerna och inne i neutronerna. Så finns det en inre struktur. Vi brukar kalla det för kvarkar. Och det är faktiskt de här kvarkarna som håller på att bråka sinsemellan. Det är det som gör att neutroner förvandlas till protoner och elektroner. En neutron har en halveringstid på ungefär 10 minuter i fritt tillstånd. Den vill vara en neutron i 10 minuter. Sen kommer hälften av dem att förvandlas till protoner och elektroner istället. En proton i det fria livet är ganska stabil. Den har en halveringstid, tror jag, någonstans kring 15 miljarder år eller någonting sånt där. Ja, långt över universums ålder i alla fall. Och de är alltså rätt så stabila. Men de kan också sönderfalla och då bli en neutron och en positron istället. Och då får vi någonting som kallas för betasönderfall med positroner. Okej, gott och väl så här. Det betyder att den frigjorda energin som vi vinner om vi räknar på massan före
och massan efter, massan före och massan efter är ju den där plus den där. Den blir inte lika, precis som vi har konstaterat i de flesta fallen. Den frigjorda energin, alltså bindningsenergin, kommer att puffa på betapartikeln och till dotterkärnan. Men eftersom den där är mycket, mycket, mycket lättare än den där, så kommer den få en himla fart. Och den där egentligen ingen fart alls, väldigt liten fart i alla fall. Och därför kallar du det här för betastrålning. För det är den partikeln som sticker iväg. Det krävs lite mer för att stoppa den. Den är mycket mindre så den tar sig igenom bättre. Men vi stoppar den fortfarande med 0,1 mm bly om vi vill. Så då är det väl gott och väl då, om det är så att all den frigjorda energin blir till kinetisk energin, till betapartikeln. Men vi har ett problem, för så är icke fallet. Om så vore fallet, så skulle det nämligen förhålla sig på det här viset. Q, det är den energin som är massdifferensen mellan dotterkärnan och betapartikeln kontra moderkärnan. Alltså det som vi pratade om förra sliden, den energin som elektronen ska få. Den är här på skalan. När man tittar på betasönderfall i verkligheten, så märker man att elektronerna har energier som ligger från i princip noll ända upp till Q. Alltså höjden här motsvaras av det vanligaste energinivån som en elektron har. Det är alltså här någonstans mitt emellan. Det här gör ju att om vi har ett sönderfall här borta som ger en energi som är här, ja då är det frid och fröjd. För då är ju alla saker bevarade. Men om vi ligger här, vilket är det vanligaste, så betyder det att det saknas energi. Den borde ha mer energi. Den borde ha så här mycket energi. Men den har bara så där. Så var är den saknade energin? Energidifferensen därifrån till dit. Var har den tagit vägen? Det här funderar man på väldigt länge. Wolfgang Pauli, en sån här universalgeni när det gäller kärnfysik, förutspådde att det måste finnas en partikel som tar hand om den här energin, men som inte vi kan se eller höra eller känna eller upptäcka. Och det här gjorde han 1931, så räknade han ut precis hur den här partikeln skulle se ut och hur den skulle bete sig. Och man upptäckte den faktiskt 1956. Så det fanns en partikel till som egentligen var med i det här skedet av sönderfallet. Den kallas för neutrinon. Den är jätteliten och den är neutral. Så istället för att det blir torium blir palladium och betastrålning, så blir det alltså på det här viset. Att vi får en till partikel. Den betecknas med ett V-typ och kallas för neutrino. Man tvistar på om den har en massa eller inte, men man har väl kommit fram till att den har en väldigt, väldigt, väldigt liten massa. Att det är ett streck ovanför här är helt enkelt ett tecken på att det egentligen inte är en neutrino, utan det är en antineutrino. Ja, det låter lite konstigt kanske, men det är så att alla partiklar har en antipartikel. Och det som skiljer en partikel från en antipartikel är laddningen. Laddningen är inverterad. Det finns alltså elektroner med minus ett i laddning som har en antipartikel som heter positron som har plus ett i laddning. För övrigt så är de identiska. Men eftersom neutrinon är neutral
så blir ju laddningen på antineutrinon detsamma som laddningen på neutrinon. Alltså är neutrinon och antineutrinon i princip likadana. De är spegelbilder av sig själva. Men det är fortfarande olika partiklar. Det där är lite krångligt. Vi går inte in på det. Men vi konstaterar att det behövdes en till partikel med energi för att få ihop den här ekvationen. Och den hittade man 1956. Och då var det frid och fröjd. Varför var det så svårt att hitta den här då? Jo, neutrinon, jag sa det, den är väldigt liten och svårhittad. Vi ska ta lite neutrinokuriosa. Solen emitterar 2 gånger 10 upp till 38 neutrinos per sekund. Den spottar ut sig neutrinos i en ofantlig mängd. Lyssna på det här. En människa genomströmmas av mer än 400 000 miljarder neutrinos per sekund. Varje sekund så får du det här genomsköljt genom din kropp. Då är det tur att de inte är större än vad de är. Det skulle krävas en blyplatta som har 10 upphöjt till 16 meter tjock för att stoppa neutrinos. Ja, vad blir där då? Ja, det blir väl en 9 miljarder och då har vi 7 kvar och det är 10 miljoner miljarder meter tjock för att stoppa neutrinos. De är oerhört svåra att stoppa och de är oerhört svåra att upptäcka. Så det man gör idag för att upptäcka dem är att man gräver stora hål i Antarktis som är uppåt en 5 km långa ner i isen där man sätter detektorer och så låter man neutrinosarna som åker genom jorden från Arktis. Då förhoppningsvis har de slowat ner lite så pass i sin fart att det går att upptäcka dem på andra sidan jorden. Och så upptäcker man en och annan. Så kan man ju undra om man ska lägga miljarder på sådana forskningsprojekt. Men det gör man i alla fall. Okej. Det var alfasönderfall och det var betasönderfall. Nu har vi gamma kvar. Alfa var heliumpartiklar. Beta var antingen elektroner eller positroner. Gamma är helt enkelt elektromagnetisk strålning. Fotoner har vi lärt oss att det heter. Och då måste man tänka sig atomkärnan ungefär som vi tänkte oss atomen. Och i atomen då sa vi ju att elektroner kan befinna sig på olika banor i olika tillstånd, elektrontillstånd. Att de kunde hoppa mellan skal. Och det är faktiskt precis samma sak för en atomkärna. Den kan befinna sig i olika energitillstånd. Och de är bara diskreta nivåer. Alltså det finns bara vissa trappsteg på energitillståndstrappan. Så de kan inte befinna sig någonstans däremellan. Om ni fick en mental bild på atomfysiken om hur elektroner hoppar mellan skal så kan ni försöka skaffa er samma mentala bild nu med kärnan att den också hoppar mellan skal och vill ner till sitt grundtillstånd så fort som möjligt. De är alltså diskreta energitillstånden och när en kärna hoppar från ett högre tillstånd till ett lägre så kommer den att sända ut en foton. Och det här är gamma strålning. Det betyder att om vi tittar i en sönderfallsreaktionsformel så har vi radium här som blir radium där plus gammastrålning. Det som skiljer de här det är den där lilla grejen och det betyder helt enkelt att kärnan är exciterad. Den befinner sig i ett högre energitillstånd. Vi har en exciterad kärna här uppe och sen hoppar den ner där. Och då skillnaden med energi därifrån till dit är den där. Och då är det gammastrålning. Så gammastrålning härstammar alltid från kärnan och röntgenstrålning härstammar alltid från elektroner som hoppar ner till innersta skalet i atomen. Och gammastrålning är
betydligt mer energirik än vad röntgenstrålning är. Men det kan också vara så att röntgenstrålning är väldigt hög och en del gammastrålning är ganska låg, och då kan de till och med överlappa varandra i energinivåer på fotoner. Så det finns ingen frekvens som man kan koppla in på gamma och röntgen, utan det handlar egentligen om hur man skapar energin. Det är det som är liksom själva grejen. Så, nu ska vi titta på vad som händer då i en sönderfallskedja. Här har vi en sönderfallskedja och vi startar med uran-238. Och då står det här nuklid, och det är alltså vilken typ av atom det är. Sen står det här type of radiation, det är helt enkelt vilken typ av strålning är det som vi kommer få när den här sönderfaller. Half-life, det är då halveringstiden. Och då ser vi att halveringstiden för uran-238 är 4,5 miljarder år. Så det är ganska lång tid. Vi har sett i tidigare slidebilder uran falla sönder till thorium-234. Och vi har också sett där att det var alfastrålning som var själva strålningen. Och det ser vi i den här också nu då. Uran-238 sönderfaller ganska långsamt, mer alfastrålning till thorium-234. Thorium-234 sönderfaller betydligt fortare. Halveringstid på 24,5 dagar genom betastrålning till protaktinium. Då måste det ha samma antalet nukleoner eftersom det var betastrålning. Protaktinium har en halv livslängd på 1,14 minuter. Och det sönderfaller väldigt snabbt till uranium-234. Ni ser att det är alfa, beta, beta, alfa, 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 beta, beta, alfa, beta, beta, alfa här. Var tog gamman vägen, kanske ni undrar? Jo, det är ju ofta så att kärnorna efter att de har sönderfallit, exempelvis thorium kanske sönderfaller till protaktinium. Och när de har gjort det så kan den här protaktinium, alltså som är dotterkärnan, den kan ju vara exciterad då. Den släpper iväg en elektron som betastrålning. Men det kan också vara så att den här kärnan fortfarande är exciterad och vill falla ner i ett lägre grundtillstånd. Och då blir det också gammastrålning. Så den gammastrålningen är inte med här helt enkelt. Vi kan också konstatera att när man pratar om farlighet så har ju det ganska mycket att göra med hur länge de lever. Och det kan man ju koppla till aktivitet. Aktiviteten är ju mycket, mycket högre om halveringstiden är jättekort. Titta på polonium-214 exempelvis, som har en halveringstid på 1,5 gånger 10 upp till minus 4 sekunder. Det betyder att den kommer knappt att leva alls. Det betyder att vi får väldigt många sönderfall per sekund. Polonium-214 kommer snabbt att radera ut sig själv och vara väldigt, väldigt farligt på den korta tiden den gör det. Så att ju kortare halveringstid, ju högre aktivitet och ju farligare är det. Och det är det här man pratar om. Långtidsaktivitet och korttidsaktivitet och mellanaktivitet i kärnkraftavfallshantering exempelvis. Så det här högaktiva avfallet är ju mycket farligare än det här längre aktiva. Men å andra sidan så kommer det vara aktivt väldigt länge. Så att om du har då mycket kanske thorium exempelvis, så är det tiotusentals år innan det liksom är ens halverat. Så hänger det här ihop. Sönderfallskedjor, halveringstider, vilka nukleider vi har, vilken typ av strålning vi har. Ofta så trillar man ner till bly. Bly är ofta en av de första stabila. Vi sa ju att järn var den stabilaste.
Men bly är också rätt så stabil, så att den kommer att liksom vara där ganska länge. Det krävs liksom energi för att den ska, man ska knacka sönder den, så därför kommer inte den göra det själv. Men så hänger det ihop med sönderfallskedjorna. Ja, om vi då tittar på fission då, som är en process som vi har i våra kärnkraftverk bland annat, så säger man att vi klyver atomkärnor. Det är egentligen felaktig bild, för det är inte det vi gör, utan vi gör nämligen så här att vi använder uran-235. Ni kommer ihåg från förra bilden att vi hade uran-238. Men det är inte tillräckligt aktivt, och det är inget bra att använda det, för att vi vill egentligen åt uran-236. Men det finns tillräckligt mycket uran-235 i våra urberg så att vi kan använda det i fissionsverksamhet. Så att vi bryter uran, och sen säger man att man anrikar uranet. Och det betyder egentligen att man försöker plocka ut så mycket uran-235 som möjligt ur uranet och ta bort andra saker som man inte vill ha. I naturligt tillstånd är det ett par procent, tror jag, som är uran-235. Man vill upp till 4-5% för att det ska vara tillräckligt liksom starkt. Det är ungefär som att blanda saft. Saften måste vara tillräckligt stark för att den ska vara god. Så man koncentrerar saften med uran-235. Och vad gör man sen då? Jo, sen skickar man in en neutron här mot den här uran-235. Om den har hög fart så kommer den att bara åka rätt igenom. Om den har väldigt låg fart så kommer den åka fram och liksom studsa ut. Om den har lagom fart så kommer den att absorberas i urankärnan. Och uran-235 som har absorberat en neutron är uran-236. Och uran-236 är oerhört instabilt. Så det kommer ganska snabbt att klyvas i andra typer av kärnor. Och då finns det ett antal olika varianter. Det kan bli lite olika typer av klyvningar. Men i de flesta av de här klyvningsprocesserna så kommer vi naturligtvis att få fart på de här dotterkärnorna, och vi kommer att få frigjorda neutroner också. Det kommer bli liksom nya neutroner som blir fria, och de här neutronerna kommer ju att ha fart, och den farten, det är det vi kallar för strålning då. Och vi kan bromsa in de här neutronerna som sticker iväg här, så att de får lagom fart. Och gissa vad vi använder dem till då? Jo, det blir den här. När den får lagom fart så kommer den att kunna åka in i en ny atom. Och så kommer vi klyva igen. Så det betyder att om vi har en neutron in, klyver, vi får tre neutroner som sticker till tre stycken nya atomer, atomkärnor, så kommer vi att få en typ av kedjereaktion här. Och då kommer vi att få fler och fler neutroner som bidrar till att klyva fler och fler atomer. Och den här inbromsningsmekanismen, när vi låter de här bromsa in, så kommer det att värma upp vatten, eftersom det är i vatten som de gör här. Och det betyder att det vattnet blir varmt, och om vatten blir varmt så kokar det, och kokar vatten så blir det ånga, och ånga är bra till att driva turbiner, och turbiner är bra till att driva generatorer, och generatorer är bra på att göra ström, och då får vi ström i våra väggar. Ungefär 200 megaelektronvolt frigörs det per sån här fission. Och det är en stor energimängd, och det är svårt att sätta det i ett perspektiv, men tar man 1 kilogram uran-235 och gör energi på det, så blir det 22 miljoner kilowattimmar ungefär. Det är rätt så mycket. Vi använder väl kanske 20 000 kilowattimmar i våra hus på ett år. Någonting sånt. Så får man lite perspektiv på det. Fission var ordet.
Som sagt var, jag tror att vi har pratat om det här, men vi kan repetera. Därför att det kan också få lite katastrofala konsekvenser. Neutron till en urankärna, klyvning, och vi får nya neutroner. De bidrar till att klyva, och sen så får vi då fler och fler och fler och fler. Och det här blir en kedjereaktion. Om man kontrollerar den här fissionen så får man en kärnreaktor. Om man struntar och kontrollerar den och vill ha så mycket energi som möjligt på så kort tid som möjligt, så får man en atombomb. Så det är helt enkelt okontrollerad fission. Ja, vi hade ju kärnreaktorer som vi har pratat lite om. Vi kan väl prata några ord till om det bara. Vi har alltså vatten här. Vi har de här svarta som är då bränsleelement. Och det är helt enkelt uranet som ligger där i element. Och sen har vi en moderator, och det är faktiskt vatten som är moderator. Och vad är en moderator då? Jo, det är alltså broms för neutronerna, så att de blir tillräckligt långsamma så att de kan vara med och klyva fler atomer. Och när man bromsar in de här neutronerna så kommer det här vattnet att bli varmt och koka, och ångan kommer att gå upp här, och så kommer det gå in en turbin och driva den, som i sin tur driver en generator som tar hand om strömmen. Sen har man ju då naturligtvis en massa varmt vatten och ånga kvar. Och då måste man kyla ner det för att kunna få tillbaks det till sin reaktor här borta. Och där kyler man ner genom en kylslinga här. Och den ser liten och behandlad ut, men ofta är det en flod. Så exempelvis i Forsmark som vi brukar besöka, så har man alltså byggt kärnkraftverket vid kusten och låtit en konstgjord flod och rinna genom kärnkraftverket för att kyla ner det här. Och vattnet som kommer ut på andra sidan, och nu pratar vi en ganska stor flod, är ungefär 7-8 grader varmare än det som kom in. Det betyder ju att man släpper ut det här i del av Östersjön igen, så kommer den delen att vara mycket varmare. Det kommer exempelvis inte bli is på vintern. Det kommer bli andra typer av fiskar, andra typer av fåglar och sånt där. Så det är också intressant. För att styra den här processen så behöver man någonting som heter kontrollstavar. Och de är helt enkelt, man kan se det ungefär som flugfångare fast för neutroner istället. Och där kan vi se att det är väl de gråa här då. Så de kör man helt enkelt ner här och styr processen. Och är de helt uppe så bidrar de inte alls till att fånga upp. Är de helt nere så fångar de upp allihop. Och det, hela processen stannar av på någon mikrosekund bara. Och vad är det i de här då? Jo, det är ett ämne som heter bor, brukar det vara. Och det är någon typ av absorptionsklister för neutroner. Fusion då? Jo, vi pratade ju om att fusion var när vi slår ihop lätta kärnor. Och det som man gör då är att man använder för det mesta deuterium. Det är i alla fall ett bra ämne för att skapa fusion. Och har man deuterium och slår ihop det med varandra, då får vi ju helium, vilket också är lätt att använda. Och vi får egentligen inget avfall. Det blir liksom inga radioaktiva dotterkärnor eller någonting sånt där, utan det är en väldigt ren process. Problemet är ju att man måste överkomma den elektrostatiska repulsionen för att få den starka kärnkraften att ta grepp. Och det är helt enkelt den elektriska kraften som vill hålla isär på de här kärnorna eftersom de är positiva. Så måste man trycka ihop dem så hårt så att den starka kärnkraften får grepp.
Och det är svårt. Det är inte så svårt i stjärnor och i fusionsbomber, för där är det, alltså vätebomb, där är kraften och trycket och värmen så hög. Men det är svårt att efterlikna på jorden, och det är svårt att ha behållare som klarar temperaturer på, ja, uppåt en 4×10 upp till 8 Kelvin. Alltså det är 100 miljoner grader. Så att det är väldigt varmt. När det blir så här varmt så blir ju gasen plasma, och plasma betyder att elektronerna, att det joniseras helt enkelt. Så att det, kärnorna för sig och elektronerna för sig, då har vi fått plasma. Så här har vi ett problem. Vi har massor av deuterium, finns i haven. Vi har en jättebra process som ger jättemycket energi, men det är svårt att få processen att funka tekniskt sett, därför att den kräver så hög värme. Så där håller forskarna på och funderar på hur man ska kunna göra där. Och vi är inte där än. Det blir alltså dyrare att framställa energi än vad man får ut på grund av krångligheter, kan man säga. Det var väl allt som vi hade just när det gäller kärnfysik för den här gången. Och då är vi tillbaks här och säger på återhörande.